Varför hamnade Ronaldinho i fängelse? En av fotbollvärldens mest ikoniska spelare. Han avslutade sin karriär på ett sätt som många hade svårt att föreställa sig. Efter att ha imponerat minst sagt på fotbollsplanen under flera år, erövrat titlar, utmärkelser, skapat sin egna stil, den där karisman, dribblingar, ni vet vad Ronaldinho gjorde. Efter att ha lagt skorna på hyllan så återvände Ronaldinho till Brasilien och började delta i välgörenhetsprojekt och spelade välgörenhetsmatcher runt om i hela världen. Men det var under en av dessa resor som hans liv tog en oväntad vändning. År 2018, Ronaldinho reser till Paraguay med sitt team för att delta i en välgörenhetsmatch. När han kommer fram till landet upptäcks han på plats och hans bror Roberto Assis. Bägge hade falska dokument. Bröderna arresterades omedelbart. Under en månad så var Ronaldinho och hans bror i fängelse i Paraguay. Även om fans ville att de skulle bli frisläppta så